Jag brukar ju försöka hålla mig i spelyta 2 som vi kallar det här i landslaget. För att jag ska få den ytan är det så otroligt viktigt att vi har forwards som trycker iväg backlinjen. Och där har vi inte bara våra forwards i Stina eller Lina, eller något, vi har ju våra yttrar också för de vet att de måste trycka upp backlinjen för att skapa den ytan till mig. Då kan jag i nästa fas leverera till våra yttrar och ge dem 1-mot-1 situationer. Alternativt hitta direkt till våra forwards. Men spelet 2 är min yta så att säga. Ja, den älskar du verkligen. Här tar du ner den helt schysst, driver boll. Alltså vad är det som gör att du spelar ut den till Sofia? Vad är det som gör att du inte driver längre? Först och främst så har vi Stina i en sån position som vi vill ha henne. Vi vill att hon ska vara lite på den bortre innerbacken. Och sen försöker vi alltid få våra yttrar i 1-mot-1 situationer. Och för mig handlar det om att bli rättvänd, leverera bollar och sen fylla på i boxen. Det blir ned. Det är straff! Det där är ju typiskt sådana situationer som jag brukar få lite smällar som inte alltid syns. Du är ju en av de bästa i världen på att bli rättvänd. Alltså skapa ytor för dig själv till att bli rättvänd. Och det är ju det du vill också som du säger. Men här är inkast tillbaka. Men jag tänker först och främst så vill jag bli spelbar direkt efter. För jag tycker om att spela på 1-2 touch och sen ta en ny position. För jag släpper tillbaka den på glas och då vill jag få tillbaka den igen. Det handlar för mig att röra mig i en position där jag kan få tillbaka den igen. Vilket det blir här, blir jag ju rättvänd. Och jag tror lite det här är lite från min futsal-tid när jag var yngre. Signaturmove är ju en liten lob chip in där och det var nog inte första gången jag gjorde det där och absolut inte sista. Så jag tycker det är kul, det är lite finess i fotboll också. Vi pratar mästare på att göra sig rättvänd men också den sista passningen i sista tredjedelen är du ju riktigt duktig på. Det har jag fått vara med och känna på också. Nej, men det här är ett av våra favoritmål skulle jag säga. För det första, jag kan pausa där. Ja, jättebra. Rubenssons passning till mig är ju otroligt viktig för den är i fart. Så jag kan ta den med mitt första touch igenom. Förbi en hel lagdel. Förbi en hel lagdel. Sen ser jag ju att Sina är här men jag ser ju också att hon är offside. Jag känner att jag måste hålla den. Jag kommer ihåg den här situationen så väl. Och så tänker jag och invänta på att hon har bågat för hon har ju slutat inte sin lappning utan hon fortsätter vilket är otroligt viktigt i den här situationen. Och så fort jag ser att hon har precis backat igenom och jag ser att hon inte är offside så handlar det för mig att bara lägga den i ytan. Detta att se det, alltså, då får man ju lägga till också att du läser ju av spelet hela tiden. Jag kollar upp och sen där är hon rättvänd. Du tar den med vänsterröjan. Jag skulle nästan sätta en utsida av kosten, men det var nog rätt i steget. Ja, precis. Nej, men det blev bra. Och det var ett så viktigt mål.